Hej på er och välkomna till en julvlogg. Idag så är det den 23 december. Imorgon har vi dopparedan, som säger idag är det dan för dopparedan. Imorgon är dopparedan, minsann. Och klockan är strax efter 4, tror jag. Och nu så ska jag bara bättra på mitt smink lite granna. Jag har haft på mig hela dagen. Men jag tänkte i alla fall att ni ska få hänga med lite under den här julhelgen. Ska jag försöka filma så gott det går. Men jag tänkte att det kunde vara lite mysigt. Det var länge sedan jag gjorde någon julvlogg. Vi började då med att jag fixade mig. Och sen så åkte vi till stallet, gjorde sysslorna. Och så tog vi en julbild med mig och Memphis. Så att jag hade den här röda tröjan på mig. Och han hade en röd grimma. Och så hade han, vad heter det? En julmössa, en, vad heter det, tomteluva på sig. Jag kan slänga in några bilder här. Alltså det blev så himla gulligt. Och han är så söt på bild alltså. I verkligheten också, men alltså ni fattar. Han blev så gullig på bild. Och sen så har vi bara varit runt och gjort de sista ärendena inför julhelgen. Och sen så när vi kom hem har vi tagit det lite lugnt. Vi har ätit, packat in de sista julklapparna. Och ja, nu börjar det ju närma sig kväll. Så jag ska bättra på lite mitt smink. Och sen så ska jag byta om till något mysigt. Jag har en stickad klänning jag tänkte ha på mig ikväll. Och så ska vi plocka upp Karls kusin vid tåget. Och sen så ska vi åka till Karls föräldrar då alltså. Och ha uppesittar kväll. Så det ska bli jättemysigt. Vi har köpt bingolotter. Vi ska försöka få med oss så mycket paket som möjligt. Vi har ganska stora paket detta året. Så det ska vi försöka få in i bilen så gott det går, annars så tar vi sista imorgon. Men det ska bli jättemysigt och vi blir ganska många detta året. Så det ser jag fram emot. Det är ju då jag och Karl, hans föräldrar, hans syster och hennes kille. Det är farfan, fasten, fastens dotter, så en liten tvåårig tjej. Alltså vi träffade henne när hon var bebis sist. Så det var länge sedan. Så det ska faktiskt bli supermysigt. Och så ska vi ha med oss katterna. Ja, alltså jag ser jättemycket fram emot det här. Och det ska bli väldigt mysigt. Så jag ska nu byta om. Och det kommer då bli den här klänningen. Den ser ut... så här, en stickad klänning från Bubble Room. Jag kan lägga den i beskrivningen. Och sen så har den ett knyte i midjan. Så det blir kanoners. Så jag ska sticka nu och byta om. Så det är helt enkelt den här klänningen. Från Bubble Room. Så cute. Jag skulle dock ta den lite mindre storlek. Jag tog M, men jag skulle nog ta ett S. But hey, it doesn't matter. Den är jättefin. Och jag ska visa er, alltså det här halsbandet fick jag av Ofelia, bland annat i julklapp. Alltså, hon har ett likadant. Mitt hjärta. Oh, alltså det är så gulligt. Jag ska visa er Karls outfit. För att han så här gick runt igår och bara, jag vet inte vad jag ska på mig. Och då hade jag ju fixat någonting som han kan få ha. Antingen idag eller imorgon. Och han valde att ha det idag. Och det är ju den här. Den här tröjan! Så det är Alfons och Kasper. Alltså visst är den klockren? Ja. Den är jättesöt. Alltså jag ska få på sig. Här har vi alla våra paket. Här. Den är full. Och så här har vi två stora. Ja, tre stora. Det här är tredje. Så vi får se hur vi lyckas få med oss det här. Men det läser vi. Och Alfons, du ska få följa med. Ja, men nu blir det helt enkelt upp och sitta kväll. Så mysigt! Hälsar jag härifrån stallet. Det är så jag börjar min morgon. Håller på att fixa med sysslor.
både till Memphis men också till grabben här. För att ägaren är iväg så jag fixar lite sysslor åt henne också. Ja, klockan är typ strax efter 9, 9:30 kanske. Och jag är strax klar här, jag ska mocka boxarna och kolla över vattnet. Och sen är jag klar att åka hem. Men det är faktiskt väldigt mysigt att börja julaftons morgon så här. Det är min nya rutin. Hello everybody! Merry Christmas! jag har spenderat förmiddagen nu med att fixa mig efter stallet och... Jag har gjort en TikTok 2. And get word with me. Men nu ska ni få se. This is my look. Smink. Jag är jättenöjd och håret. Alltså jag älskar den här hårmasken jag har haft i det sista. Alltså det senaste. Det är så här beige. Very nice. Och sen så har vi min klänning. Alltså jag älskar den. Men alltså oj vad det var kämpigt att få på den. Det var 3 pers. Ska jag säga. Eller jag stod mest där men... Här har vi min klänning. Alltså, so cute. Very vintagey. Ja. Så nu så ska vi ta och packa upp det sista. Och så ska vi åka till Karls föräldrar. Ja, ska vi åka nu? Är det julafton? Va, är det? Klockan är 5:45 och jag har nu gjort stallet för dagen. Men gårdagen julafton, alltså det var så trevligt och vi hade det väldigt mysigt. Men jag däckade fort. För jag är en liten kärring som älskar att sova och inte stanna upp länge. Så att den första som däckade, det var ju Alma som är 4 år. Nej, 2 år menar jag. Alma, 2 år. Och sen däckade jag vid 11. Stabilt. Men det var en väldigt trevlig dag och så. Och man blir trött av att socialisera sig så himla mycket. Och sen idag har vi bara tagit det lugnt. Vi har pusslat hos dem och gjort klart ett pussel som har pågått nu ett tag. Ja, sen så packade vi ihop och åkte hem. Chillade hemma innan jag åkte till stallet. Och nu ikväll så ska vi faktiskt gå på bio, jag, Carl och hans kusin. Och vi ska gå på Avatar 2. Det har jag, alltså man har ju sett fram emot den här filmen i alltså 10 år på riktigt. Så att jag har höga förväntningar, men alltså den ska tydligen vara 3 timmar lång. Mer än 3 timmar, I have no idea. Men ja, skittaggad. Så nu ska jag åka förbi McDonald's och köpa med mat hem. Och sen ska vi äta och gå på bio helt enkelt. Vilken härlig julhelg, alltså verkligen. Bio, mys, god mat. Ja, perfekt alltså. Man ser sketch ut. Ja, jag kommer spara. Thank you.
fall. Om bion. Den var bra. Kul med en ny miljö. Men den var för lång. Mm. Jag älskade den. Och jag hade inte problem med att den var lång. För att det blev bara så... Det blev så bra. Alltså jag vill typ se om den ärligt talat. Jag älskade den. Så det var kul att uppföljaren var så bra. Sen jag förstår att folk har svårt att sitta still typ. Och att det blir för långt för dem då. Men... I loved it. Och jag tänkte nu visa lite julklappar från när vi var hos Karls föräldrar och helt enkelt. Av Karl så fick jag, alltså den här, den är så fin. Jag har velat ha ett sånt här armband och det är ett Pandora armband. Och så fick jag en belock också med kisar. Så söt. Ja, I love it. Och den passade, det hade vi tur med. Och sen också av Karl så fick jag ett par tofflor. Jag har velat ha ett par tofflor. Och Karl fick tofflor av mig. Och det är de här. De är så söta. De är lila. Så fina. Så de kan jag ju ha på mig nu hemma. Mm. Jättesöta. Vill vi se vad du fick av mig? Han fick ett stort paket med massa kläder. För han behöver kläder. Sen så fick han vuxen Lego. Sen så ska vi på Ystad Saltsjöbad. För att det börjar närma sig våran 4-årsdag. Den 13 januari. Så då ska vi dit. Så det blir den 13. Ja. Hjälp. Jag tror det är det. Det här var det. Åh nej, vad hemskt. Ja. Men då är det lite till mig också. Win, win. Mm. Av Karls syster och hennes kille. Så fick vi från det här märket. Det kände inte jag till sen innan. För den här fina karaffen. Alltså ser ni? Den är grön. Och så fin. Och Karls föräldrar så fick vi en övernattning på ett... Var det ett slott eller bara en herrgård? Jag vet inte om det var ett slott. Jag vet inte. Ja, men ett ställe där man typ under kvällen ska göra en mordutredning typ. Alltså det är så här teateraktigt typ. Som kommer runt i slottet och... Eller ja, stället. Och sen så är det en trerätters middag. Så det ska bli jättespännande. Aldrig hört talas om något sånt innan. Och på julklappsspelet. Så vi vann hem en hel del grejer i år. Här är ett set med så här doftpinnar. Jag teamade inte med dig. Men det var jag som vann, så det där är min. Nej, den är vår. Och så är det här... det är så här room spray och... Mm, väldigt trevligt. Karl vann hem choklad. Och sen har vi kökshanddukar. Det vann vi också förra året. Och de är very cute. Så vann vi hem, eller jag vann hem muggar från Tommy Persson. Barva of Sweden. Cute. Så vann hem. Alltså den här, jag dricker ju så mycket vatten. Alltså jag typ kan på riktigt ha den här som en, ett glas. Jag skojar inte, jag kommer typ göra det. Och det är den här också en karaff. Alltså jag kan verkligen så här. Men det är ju egentligen en karaff. Alltså det här är ju mitt dricksglas idag. Ser ni? Ja, jag älskar vatten. Så att den här var ju perfekt. Och sen också så vann jag hem en V75-lapp. Eller heter det så? Mm. Dock så vann vi ingenting på den. Men det var kul. Man har ju ändå chansen till att vinna. Ja, så det var väl det helt enkelt. Jättemysig julafton. Glömde en julklapp. Alfons. Mm. Alfons. Hallå. Hallå. Alltså han har varit helt utslagen. Han har på riktigt legat i transportburen i 24 timmar. Alltså jag skojar inte ens. När vi kom hem från Karls föräldrar så la han sig där. Och sov. Och sen när jag vaknade dagen efter så låg han kvar. Och sen så var jag iväg i Kalmar. Och då låg han kvar när jag kom hem. Perfekt. Men nu är han uppe med tuppen igen. Ja, men vi har verkligen haft en jättemysig jul. Det har varit väldigt lyckat och kul. Lite utslagen dock. Men så är det. Jag hoppas också att ni har haft en jättetrevlig jul. Även om ni kanske inte firar jul. Ni kanske gör det. Jag hoppas att ni har haft en
mysig helg helt enkelt. Ta jättegärna och tryck en tummen upp om ni tyckte om den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!